välkommen till Lundbergs filmklassiker. Mitt namn är Magnus och det här är... Lennart Lundberg, hej hej! Ja, idag ska vi köra en lite lättsammare film då. För vi tog en liten tyngre film förra veckan. Vad ska det bli nu då? Jo, vi ska prata om Bröderna Erikssons film Stinsen brinner från... Var det 1991 den spelades in kanske? Stämmer utmärkt, eller sagt, det var inte då den spelades in. Men den hade premiär då i alla fall. Och det är just Stinsen brinner filmen alltså som vi ska tala om. Och den heter just filmen alltså av en anledning. Nämligen att den bygger på en musikal. Igen. Vi har haft fler musikfilmer än vad vi hade tänkt oss. Men nu blev det en till. Stinsen brinner i alla fall. Min favoritfilm av galaskaparna Aftershaves samtliga filmer. Då. På andra plats har jag ju Leif som kom några filmer innan den här, som är deras första film. Galenskaperna och Aftershave började ju jobba ihop. Det var ju egentligen två stycken grupper. Det var ju Galenskaparna som bestod av bröderna Eriksson och Kerstin Granlund. Och så Aftershave som var en barbershopgrupp, alltså en sånggrupp. Och så plötsligt 1982 så slog de ihop sig och gjorde någonting tillsammans. Och sen blev det historia. Ja, så nu kan man ju tänka på Galenskaparna eller Aftershave utan varandra. Stinsen brinner var också första musikalen de satte upp i Göteborg då, på Lorensbergsteatern. För de äger ju den, och tidigare hade det ju varit en biograf under väldigt lång tid. Men med Stinsen brinner så återöppnade de då Lorensberg teater som en faktisk teater. Så att den här filmen ska ju säga de själv spelades in i rekordfart, men då hade de ju repeterat rätt bra innan. De hade ju spelat föreställningen över 300 gånger när de började spela in filmen i någon studio nere i Västsverige. Jo, men precis. Så de lär ju ha haft rätt bra koll på vad som händer, vad de ska säga och sjunga för den delen. Och vad som går. Detta är en bunker, sa jag. I dem finns inget ljus. Jag har inget ljus. Och vad som går hem hos publiken. Absolut. Både musikalen och filmen finns utgiven på DVD och kanske till och med Blu-ray i Sverige i alla fall. Däremot så skiljer de ju inte sig så mycket, utan de är väl lika varandra. Utan det är något litet sångnummer och någon karaktär som skiljer sig gentemot originalproduktionen på teatern då. Nej, precis. Och sångerna är ju skrivna då av storebror Eriksson, Claes. Medan då lillebror Eriksson har faktiskt varit med och hjälpt till med regin till filmen. Så att det är två regissörer, både Claes Eriksson och Anders Eriksson. Annars är det ju så att det är Claes Eriksson som skriver och regisserar och bestämmer. Och lillebror Anders som ibland brukar spela huvudrollen, som till exempel i den berömda Macken-serien som ju gick på tv för några år sedan, som är ju legendarisk kan man säga. Jo, men precis. Han har ju även huvudrollen i denna filmen så att säga. Som Stinsen. Och filmen utspelar sig, man skulle kunna kalla det för en episodfilm. Övergripande så utspelar det sig på en nedlagd järnvägstation. Även om man inte riktigt vet att den är nedlagd ännu i början av filmen. Och så dyker upp en massa olika människor som antingen vill köpa stationen och förvandla den till en pizzeria eller ett hembygdsmuseum eller... En kyrka till och med också. Ja, precis. Du kan slå en stepp så att varje depp plötsligt bara är helt väck. Du kan alltid bli en sång och dansman. Du kan dansa dig fri från krav. Lite hopp och hepp gör att varje depp gräver sin egen grav. Ja, precis. Och sådär. Och sen får man komma ihåg hur det var på 90-talet. Alltså, nu för tiden så pratar man ju om att bygga järnväg. Vi pratar om Norrbotniabanan, vi pratar om snabbtåg mellan Stockholm, Göteborg, Malmö och så vidare. Men då på 90-talet var det ju
såg man järnvägen som något passé och man och stationer försvann och järnvägen hade inte alls lika bra rykte så det där. Så det där var en film i tiden kan man säga. Och i den här musikalen, för det är en musikal, då dyker de här olika karaktärerna upp. De har sina sångnummer, var de vissa har blivit riktigt kända. Till exempel pappa jag vill ha en italienare. Eller... är fortfarande en väldigt känd låt skulle jag vilja säga. Ja, Claes Eriksson som sångskapare, man kan säga vad man vill om honom, att det kanske inte är fullständigt lysande världsbäst, men han har en känsla för genre. Han är jättebra på att plocka fram sånger i speciella genrer, så att det låter alldeles riktigt och rätt. Och det har han gjort även i den här filmen. Ja, han är ju en riktig ordkonstnär, det skulle jag vilja säga. Och filmen präglas ju väldigt mycket av västsvensk humor. Det är mycket lek med ord, ordvitsar och alla andra fyndigheter. Jo, skådespelarna de spelar ju olika karaktärer. Det är väl egentligen bara Stinsen, det vill säga Axel, som huvudkaraktären heter, som behåller sin karaktär genom hela filmen. De övriga skådespelarna i Aftershave och Galenskaparna dyker upp som olika karaktärer. Som jag nämnde tidigare, pizzabagare eller som Peter Angmar dyker upp som en sur tågresenär när hans tåg aldrig kommer. Precis. Och det är ju en sak som känns lite omodern med dem. Det är nämligen att de har ju nästan bara manliga roller. Det är ju Kerstin Granlund som för övrigt kommer från Galenskaparna och inte Aftershave som är den enda kvinnan som finns med i den här gruppen överhuvudtaget. Jo, men det är väl samtidigt lite kul att se de här herrarna i kvinnokläder när de gör sina kvinnoroller också. Det bidrar ju lite med skärmen av filmen att det blir så pass absurt. Ja, jag håller med om det. De är roliga helt enkelt, så att det är fint. Vad kan man säga då? Som jag sa så är ju den här filmen i tidens anda. Det var ju diskussioner om nedläggningar av järnvägen och järnvägsstationer på den tiden och tåg som inte kommer och så vidare. Och den tar ju lite ställning då för att hela Sverige ska leva kan man ju säga då, att järnvägsstationer ska kunna förfinnas och tågen ska gå. Men svårare än så är det nog inte politiskt direkt. Det är ju ingen revolutionär film direkt. Nej, men samtidigt får man väl säga att budskapet i filmen är ju rätt aktuell idag. Speciellt med att många talar om att tåget ska ersätta flyg. Snackar om snabbtåg mellan Göteborg och Stockholm, kanske till och med Malmö. Flygplatser som ska läggas ner. Ja, senast med Bromma här. Så att på det sättet är det ju aktuell idag. Och det, som sagt, det är ju några år sedan. Det är 30 år sedan den kom. Herregud, är det så länge sedan? Det är ganska exakt 30 år i år då, i och med att den kom ut 91. Galenskaparna Aftershave har ju gjort en hel del andra filmer också. Vad tycker du, vad är det som skiljer den här från till exempel andra filmer som de har gjort? Men det är ju som jag sa tidigare. De andra filmerna Galenskaparna Aftershave har gjort, det är ju filmer med en konstant handling. Man följer samma karaktärer under en längre tid. Här är det ju bara Axel man får följa. Men han slängs ju in i lite absurda situationer. Och i och med att den har karaktär av mer en episodfilm så blir det ju så att det är just den här delen som är rolig i filmen. Och sen kommer det någon annan grej som inte är riktigt lika rolig. Och sen kommer det en annan grej som är väldigt, väldigt skojig. Ja, på det sättet kan det ju funka då. Så jag tycker att den är värd att se. Ni kanske har sett den redan för att den har till och med visat på SVT för ett par år sedan har jag för mig. Den har väl gått regelbundet i princip sen den kom ut. Jag vet att jag har sett den åtminstone 2 eller 3 gånger på SVT. Mm. Så att den borde inte vara så svår att hitta någonstans och titta på. Och som sagt, om man ser det som en underhållning för stunden så är den rätt kul. Och gillar man som jag gillar ordvitsar, då funkar den jättebra.
Jo, men precis. För den är ju full av sånt. Det är den verkligen. Mm. Och skådespelarinsatserna då? Ja, då ja, det är ju alltså inga djupare roller, utan det är ju gubbar kan man säga. Och gubbar plockar de fram rätt bra. De är ju vana. Ja, jag menar, har man sett någonting av Galenskaparna Aftershave innan, då vet man vad man väntar sig. Alltså, du får exakt samma sak som de alltid levererar. Det är alltså vitsigt manus, det är habilt skådespeleri, allt är bra tajmat och det känns genomarbetat liksom. Och det känns verkligen att den här filmen är byggd på en musikal, för den har fortfarande, eller musikal och musikal, revy kanske man ska säga. För den har fortfarande den känslan på vita duken. Mm. Och den är ju inspelad i en studio. Det är bara några scener som är taget där i Vedum, som ju i filmen heter Vedum. Och några utomhusexteriörer, bland annat på ett riktigt hedligt svenskt RC-lok. Mm. Och på tal om Vedum, så i deras första film Leif, då utspelar ju sig den filmen i Rotum. Och det bakom blir ju mutor, eller baklänges, för de vänder på skylten senare i filmen och då ser man mutor. Och den kom ju för övrigt precis innan Boforsskandalen, Leif. Ja, precis. Så att de känner hur tiden blåser ibland, det här. Men i den här filmen, åtminstone Stinsen brinner, har inte tiden blåst ifrån dem helt och hållet faktiskt. Nej, det skulle jag absolut inte vilja säga. Det är en underhållande och bra film. Alltså, har man en och en halv timme över, då tycker jag definitivt att man ska se den om man inte har sett den. Ja, men då säger vi så. Nästa gång kanske vi kommer med någon helt annan typ av film, eller vad tror du? Ja, då tar vi en till av Galenskaparna. Man ska inte vara förutsägbar, vet du. Nej, precis. Va? Men det dröjer nog någon vecka innan vi släpper nästa film. Men det kommer. Ja, och då vill vi passa på att tacka för att ni har kollat. Och sen gilla, dela, prenumerera. Skriv gärna någon rad nedanför om ni har något som ni vill meddela. Och vi finns också på Facebook om ni vill kolla lite mer. Då Lundbergs filmklassiker heter vi där också. Tack så mycket för idag då. Ha det gott.